Så det, jag hade lite tekniska svårigheter att övertyga vissa saker och ting att det skulle fungera. Men nu ska vi driva igen här. Som jag sa, i sin tur de här rullarna ska ligga på. Och den ska vara så. Typ så. Och den där skårningen ska vara framåt. Någonting sånt, kanske. Typ, kanske. Ska vi driva i den här, pinnen här. Hopplöst det här blev då. Men vi ska vända på den där lite. Så. Så. Får vi se om jag har gjort rätt. Där. Då sätter jag den pinnen. Och vad jag hade nu tänkt var att jag skulle göra så. Och så trä på och så slå i den där rullera. Trycker på dem här rullera. Så kör jag på lite kropparpasta här med. För sen så kommer de här smörjas till och från. Med lite skvätt olja eller kedjeklister eller någonting, det går det med. Så. De här ska inte vara svårslagna. Så. Nu sätter den där. Så nu ska vi bara ha i ett klent spännstift där. Och då hade vi två här. Och där ska den aften behöva ha i tång och håll i baksidan när vi kan hålla den där. Jag återkommer. Jag fick bli en liten nödlösning. Ta lite hylsa och satte spannstift i och sen så kunde slå på. Så. Så. Det är väl som sagt, det är väl ingen som säger att det ena är mer rätt än det andra i den här världen.
Och det som är viktigt är att han petar ut lika mycket på bägge sidor när spännstiftet. Sen har den här ringen har någonting att ligga emot och glida. Och det var väl knappt här kanske, men ja, jag tänker inte ta sig ut. Så, nu är en sida klar. Nu ska jag bara göra exakt likadant på nästa sida. Och sen ska jag smörja upp den där låset där. Men jag tänkte som så att det får vara bra för ikväll, för er del. Det kan inte vara så jävla kul att titta på när jag slår ihop nästa sida. Det är exakt likadant. Jo, ni för er som inte följer mig på Insta så boggilådan är lagad. Lagret är, eller bägge lagren där är bytte. Och jag har två lager extra. Den här sidan var inget fel på när vi bara tittar på det. Så det hela blev inbildning, det blev för mycket fel i huvudet på mig. Och nej, det var inte jag som skruva. Det här, det var därför det inte blev filmat. Utan det var min kompis Matte, Mattias, som var här och gav mig en spark i arsle på fredag kväll. Och jag kan säga så här att jag fick nog. Så att jag kände att nej, det här är åt pip. Då kom han här på fredagen och sen så började han skruva och jag stod mest som ett fån i hanter. Men som sagt, jättetack Mattias. Det var jättesnällt att du gav mig en spark i arsle. Jag behövde det. Men jag fortsätter att knäppa ihop den där. Sen så syns vi imorgon. Tisdag, när vi ska provköra den här. Och köra första gången med att vända höet med den här. Men vi syns, hörs, puss, kram, tja.